45, 55, 55, 55, 31, 44. Vad du dansar, oj. Du var lite cirkushund. Det var, hur gammal är hon? Hon är 6 år. Ja, det pratar ni om. Jaha, det var den äldste då. Ja. Nu ska jag se, det var dig vi hade tagit. Vi ser om du har någonting på dig. Ja, vad är det här? Och vad heter den då? Hon heter Chelsea. Det hörde jag inte. Chelsea. Ska du verkligen hålla reda på alla de här namnen? Klarar du det? Mm. Jag vill hoppas. Varför ska du det? Bra att veta vad du tittar på. Ja, det är bra att veta. 09, 68. Nej. Ja, 68 är. 00, 00, 10, 21, 55. Ja, och de har fula pälsar. Nej. Tycker du att de har fula pälsar? Nej, det tycker vi inte. Det tycker du inte? Nej. Luktar de illa? Jag har inte luktat den. Då tycker jag du ska lukta. Vi kippar dem nu. Kippar? Du var lite rädd, va? Hur gammal var hon, Felsi? Eller hur du nu kallar henne? Ja, det är min dotters hund. Vad är hon? 2 eller något sånt. 2. Sen har vi han, lilla hanhund här. Ja, du. Den här. Och vad heter han? Han heter Bailey. Är gammal? Ja du, han är amerikansk import. Jag kommer inte ihåg exakt. Han kan vara 5 någonting. 5 år. Och då har vi 0. 09. 09. 85. 85. 12. 12. 10. 9. 0. Varför är ni med? Vi får för att jag är så våldsam. För att mina hundar är så stora och farliga. De verkar jättefina. Tycker du det? Då kan du vittna om det. Vad sa du? Då kan du vittna om det. Nej, jag vet ingenting om hundar, men jag tycker de ser fina ut. Vad är det för sådant? Tycker jag då. Det är pomeranien. Pomeranien? Så är det de. Tycker du också att de är fina? Ja, jag tycker de är fina. Jaha, de luktar inte illa och är troviga. Och de är inte osociala. Eller? Det är inte vi som gör en bedömning. Nej, men tycker du att de är osociala? Jag uttalar mig inte. Nej, men de vill pussa på dig. Då är de inte osociala. Den vill vara. Och ni tycker de är osociala? 00. 10. 58. Det var den vi tog. Vi tar den. Vad heter hon, den andra bruna då? Pee-wee. Vad sa du? Pee-wee. Hur gammal är hon? Hon är ett par år. Nu ska vi se, då har vi tagit, nu ska vi se, den där, nu har vi. Vi har 10 här då. 10, ja, vi ska ta den där och så är det, den här har vi inte tagit. Nej. Hej.
Där har vi det. Vad hade du för namn på den? Vilken? Den vita här. Det är Ginger. Ginge. Ginger. Gingel. Ginger. Ginger. 09. 68. 40. 10. 58. 87. 16. Ja. Några år gammal. Och nu. Vad ska vi säga? Vilken är han? Det är nog en av de här. Vad ska vi säga? Den har vi tagit. Är det den bruna där? Vad heter denna bruna här? Han är för rolig. Vad ska vi säga? Är det bara tikar med den där? Är det bara någon mer hanhund? Det finns två vuxna hanar här. Här är ju i bra hull. Det finns inte någon som inte är i bra hull. Det hittar du inte här. Alltså, tycker du verkligen det? Att de är sociala. Nej, jag vet inte. De är ju så förfärligt skick och luktar så illa. Och hemska pälsar. Och vi gör vår bedömning. Det är därför vi kommer hit. Hur många hundar till finns det på fastigheten? Finns inga mer. Finns inga djur överhuvudtaget mera på fastigheten. Än de här 11 hundarna. Inga hästar. Det finns inga andra djur. Om jag säger inga andra djur. Jag brukar inte räkna flugor och sånt. Nej. Hon heter Panda. Panda heter hon. Panda. Hej. Hej. Hur gammal är hon då? Hon är fortfarande 5, jag sa det för 2 sekunder sedan. Och sen är det en dansk yngst från York som är nästa fall. Om det går bra, det vet vi inte. Men de håller igen, det har ju blivit vinter igen. Så. Ja, precis. Nu ska de föla då. Ja, hon skulle föla nu här. Hon är bra, hon håller igen. Ja, den andra gick över 14 dagar. Men jag har hört att det är många som har gått över. Ja, men det är väl kanske så. Ja.